Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi byta turboaggregat på den här lastmaskinen. Vi ska även prata om olika orsaker till att ett turboaggregat havererar. Och samt vad man bör tänka på vid monteringen utav ett nytt. Och det här är en film som jag har skapat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och tittar vi här nu så ser vi att det är lite plåt i vägen för att komma åt och byta det här aggregatet. Så jag tycker att vi börjar med att skruva bort den direkt så vi kommer igång med det vi ska göra. Med plåtarna borta så är ju nu aggregatet blottlagt. Och nu är det dags att släppa på ledningarna. Och innan man gör det så bör man göra rent noggrant. Och det är för att förhindra att det följer med smuts in i insuget och in i oljeledningar. Och ledningarna, de brukar gå ganska lätt att släppa för det mesta. Det kan vara lite sämre med muttrarna som håller i aggregatet mot grenröret. Och det är inte helt ovanligt att man får värma lös dem. Vi får se hur det går här. Nu är ledningarna lossad. Och nu tänker jag passa på att ta bort den här kröken. För det är mycket lättare att göra det nu när aggregatet sitter fast. Än efter att man har tagit lös det. Och med allt annat löst så är det äntligen dags att känna på muttrarna mellan turbo och grenrör. Titta. Det är inte ovanligt, som jag sa tidigare, att man får värma lös dem. Men den här gången så hade vi tur. Så där. Och med aggregatet löst så tar vi oss till bänken. Nu är det dags att prata om hur man ser att ett turboaggregat är slitet och vad som har orsakat slitage. Men innan vi pratar om det så tänkte jag att vi skulle prata om funktion. För det är mycket lättare att förstå sig på någonting om man vet hur det fungerar. Och enkelt sagt så kan man ju säga att ett sånt här aggregat består av två delar. Dels så har vi turbinhuset och sedan så har vi kompressorhuset. Och rakt igenom aggregatet så löper det en lagrad axel. Och i var ände på den axeln så sitter en turbin.
Och turbinhuset, det sitter ju fastskruvat direkt på grenröret. Och det innebär ju att avgaserna kommer in här för att sedan komma ut här. Och när avgaserna passerar avgasturbinen så börjar ju den snurra. Och då sätter den fart på axeln. Som i sin tur sätter fart på kompressorturbinen. Och när den snurrar så suger den in luft här. Ifrån luftrenaren kommer det frisk luft. Som sedan pressas ut här. Och det här går ju vidare till insuget. Så med hjälp av avgaserna så skapas det ett övertryck i insuget. Och man pressar in mer luft i motorn. Så det här, det är ju en effekthöjare. Och den här axeln jag pratade om, den snurrar ju med en vansinnig hastighet. Och ser man en motor som belastas hårt, då kan man ibland se att aggregatet glöder. Så det är tuffa arbetsförhållanden för sådana här. Och det är viktigt att man sköter servicen rätt. Så att man får ett turboaggregat som räcker länge. Och nu kommer vi in på det här med hur man ser att det är dåligt. Ja, ibland så är det ju stora haverier. Axeln kanske har skurit fast totalt. Eller lagringarna är så glapp så det är inte klokt. Eller det är skrammel. Eller en turbin har lossnat. Det kan hända allt möjligt. Men innan det går så långt. Det är bra om man tar det här i tid. För att om det havererar så kan det ju riskera att förstöra andra saker på motorn. Till exempel att det lossnar bitar, metalldelar och följer med in i insuget. Och förstör ventiler och cylindrar och något annat. Och det vill man ju inte. Så ser man till exempel att man har en traktor som blåryker. Då är det inte helt omöjligt att det är olja ifrån turboaggregatet. För att tätningarna inte kan hålla tätt. Och tätningarna kan inte hålla tätt förmodligen på grund av att lagringarna är dåliga. Man har ett för stort glapp i axeln. Om man känner på axeln så här så kan man ha ett visst glapp utan att det är någon större fara. Men har man ett större glapp så är det kanske dags att byta. Och särskilt då ett axiellt glapp. Det vill säga längsledes. Att axeln går att flytta längsledes. Det är inte bra. Men ett visst glapp kan man ha. För att oljetrycket det balanserar upp axeln. Men ja, det får man göra en liten avvägning. Olja i insuget, blårök, skrammel. Sådana saker är inte bra. Och varför uppstår sånt här då? Jo, dels kan det vara lång och trogen tjänst. Allting har ju sin livstid. Men sedan är det ju det här med serviceintervaller. Har man bytt olja som man ska? Har man ordning på filter och allt sånt? För det är ju viktigt att det är ren olja som kommer här. Och samma att luftrenaren fungerar som den ska. Och att man inte har ett läckage mellan luftrenare och kompressorhus. För om det följer med föroreningar i luften till den här snurrande turbinen så riskerar den att slitas ner. Och då tappar man effekt. Man får ett turboaggregat som inte orkar pressa in lika mycket luft. Och man får effektförluster i motorn. Och de här föroreningarna de kan ju även ställa till så att vingarna här går sönder. Och följer med in till insuget. Och det vill man undvika. Så ren luft och ren olja. Och vad kan man som förare göra för att ett turboaggregat ska räcka längre? Jo, det är att man tänker sig för. Har man belastat traktorn riktigt ordentligt så ska man ju inte stänga av den direkt. Utan det är viktigt att den får stå och lugna ner sig lite och svalka sig. Och det är även bra för motorn så att man inte riskerar en så kallad efterkokning. Så har man kört riktigt hårt, slå inte bara igen traktorn utan låt den stå och gå en stund. Det mår turbon bra av. Men den här, den är utdömd. Så det vi ska göra nu,
det är att vi plockar fram ett nytt. Och monterar. Och nu är det dags att jämföra det nya aggregatet med det gamla. Och titta här. Det stämmer ju inte alls. Har jag fått fel aggregat? Nej, det har jag inte. Det är ju nämligen så här att en typ av turboaggregat kan sitta på många olika maskinmodeller. Och då kan det vara att de är vriden på olika sätt. Det vill säga orienteringen mellan turbinhus och kompressorhus. Och det är inte värre än att man släpper på skruvarna på baksida här och snurrar tills man får det som man vill ha det. Och det går ju att göra både på kompressorhuset och på turbinhuset. Och det är ju väldigt viktigt att oljeledningarna går dit lätt. Det får inte vara att man ska bryta och hålla på, utan det ska stämma precis. Så om man släpper på skruvarna på baksida på huset här, bara en smula, så går det att snurra det så här. Och det är ganska enkelt att ställa upp dem bredvid varandra så här. Och så dra åt. Och sedan så kan man ju göra sista finjusteringen på plats. När man har insugsröret där. Och oljeledningarna. Så var inte för snabb med det här och tänka att det har blivit tokigt, någonting är fel. Utan kolla en gång extra. I de allra flesta fall så stämmer det bra. Det är bara att man behöver finjustera lite. Och när man har gjort det, då är det nästan dags att montera. Men det man ska göra före det är att man omsorgsfullt rengör oljeledningarna. För att som jag nämnde tidigare är det viktigt med ren olja till turbon. Tryckledningen behöver rengöras ordentligt. Och det gäller även returledningen. För att den här har en förmåga att koksa igen. Det blir alltså oljerester som fastnar på väggarna. Och de här resterna skapar en förträngning. Som i sin tur skapar ett för högt returtryck. Och det vill säga att returoljan får lite för trögt att gå förbi här. Så den kan sökas ut genom tätningarna istället. Och man får ett turboaggregat med förkortad livslängd. Och här räcker det inte med att ta lite rengöringsspray och spruta i och tycka att livet är härligt. Nej, det behöver göras rent mekaniskt, noggrant, borstas och kollas att det verkligen är rent. Och när man har gjort det, vilket jag redan har gjort för att ni ska slippa vänta, då är det dags att montera sitt nya turboaggregat. Och vad gäller de här rören så ska man se till att man har nya packningar. Riktiga packningar. Man ska undvika packningssilikon. För det mår inte ett sånt här aggregat bra av. Och med det sagt så tar vi och monterar det här. Nu är vi inne på det sista vad gäller montering. Och nu släpper jag på den här skruven. Så då kan jag vrida kompressorhuset så här. Så sätter jag på röret som går till insuget. Och nu kommer jag skruva fast det ordentligt här.
Och då är det ju rätt position på kompressorhuset. Och sedan drar jag åt de här 6 skruvarna. Och monteringen är klar. Likadant gjorde jag med oljeledningarna. Men de gick faktiskt lätt dit direkt. Det stämde bra. Men man kan aldrig vara för säker. För det är ju så här att när turboaggregaten blir så där riktigt het. Då är det farligt om man får ett oljeläckage. För det kan fatta eld. Så det är viktigt att det blir riktigt bra när man monterar det här. Och det blir det nu. Nu så. Nu är det färdigt. Och nu är det dags att provköra. Och vid provkörningen så vill jag inte ha huvudplåtarna här. För att jag vill kolla så att det ser bra ut och att det inte förekommer läckage eller någonting annat. Och jag vill heller inte starta utan luftrenare. Och den sitter ju fast på de där plåtarna. Så nu gjorde jag som så att jag var och knyckte ett öppet luftfilter av grabben min. Tills vidare. Bara så vi kan provköra. Vad gör man inte för att göra ett bra jobb? Så, nu sitter det fast. Slangklammer och eltejp, det är grejer det. Och ja, Olsson Parts, de har inte bara turboaggregat och oljefilter och allt möjligt, utan även slangklammer och tejp. Ett bra ställe det där. Och nu, när det är dags att provstarta, så kommer jag att dra ut stoppvajern och köra motorn så att jag får oljetryck först. För att det här turboaggregatet är ju nu torrt på olja. Och startar man utan olja, det ska man inte göra, det är ohälsosamt. Så se till att ha oljetryck en bra stund innan motorn startas. Och det är för att få ett turboaggregat som räcker länge. Nu kör vi. Så, ut med stoppvajern och så kör vi. Nu har vi oljetryck. Och jag kör vidare ett tag till. Så att jag är säker på att vi har olja i aggregaten. Nu så. Nu är det dags att skynda sig bak så att se att vi inte har några läckage. Det ser mycket bra ut. Tätt och fint. Och det man också ska tänka på vid monteringen utav ett nytt turboaggregat, det är att man byter olja och filter. Så att det nya aggregatet får ren och fräsch olja. Och det här har jag också redan gjort för att ni ska slippa vänta. Så kvar att göra, det är att ta bort det temporära luftfiltret, montera tillbaks plåtarna och sen är allt frid och fröjd. Och kom nu ihåg vad jag sa. När ni har belastat traktorn ordentligt, så den är riktigt varm, låt det gå en stund. Så det hinner lugna ner sig, så det svalnar lite. Stäng inte av traktorn ifrån höga varv heller, utan låt turbon sakta ner först. Och sen stänger ni av. Rena ledningar, rent och snyggt, rejäla packningar. Då blir det bra. Nu önskar jag all lycka till er vid montering utav ert nya turboaggregat. Har ni frågor, funderingar, behöver hjälp att göra en beställning, då har Olsson Parts en väldigt bra kundtjänst dit man kan ringa. Vill man inte prata med någon går det alldeles utmärkt att beställa på internet. Och med det sagt så tackar jag för mig. Vi
Vi ses i en annan film. Hej med er!